För närvarande tillverkas Saab-bilarna i tre olika modeller. Nämligen den praktiska sjusitsiga herrgårdsvagnen Saab 95, den eleganta femsitsiga standardvagnen Saab 96 samt den exklusiva sportmodellen Saab Gran Turismo med höjd motoreffekt och speciell utrustning som standard. Även om Saab 96 är färdig som konstruktion pågår ständigt prov för att kontrollera kvaliteten. Bland annat körs bilen genom vattensamlingar medan en man liggande på motorhuven genom en plexiglasruta ser efter att vattnet inte kommer in i motorrummet.